mycket fotboll kan Ricasso? Får du 3 rätt så får du den här Barca-tröjan. Vem är Barcelonas nuvarande tränare? Det är bra, 1-1, 1-1. Vilken svensk Hammarby-spelare spelar i Celta Vigo? Han är med U21-landslaget. Viljott. Jag visste, bro. Jag hjälper mig här då, Viljott Cederberg. Så klarar du sista, bro, får du den här tröjan, okej? Okay? Vilken svensk fotbollsspelare har gjort flest mål i La Liga genom tiderna? Isak, jag skulle säga. Ja, bro, du hade rätt, bekänt. Tröjan är din nu, bro. Missa inte folket, jag kommer åka ner och kolla Barcelona och Celta Vigo.